Nu ska ni få höra någonting intressant här. Det är nämligen så att många människor har kommit till åren, liksom vi då. Vi har svårt att sträcka på ryggen och gå rakt och räta upp den. Men nu har alltså Socialdemokraterna kommit på en bra lösning här. De skickar helt enkelt ut någon erakrackare som tar och retar upp oss. Ja, om det funkar, det är en annan sak. Det vet vi inte.